Hej allihopa, om ni inte hör det. Hej allihopa. Jag säger igen om ni missar det. Men jag tror inte ni missar. Jag ska visa återigen hur man backar ner. Och det här är sista gången på länge. För nu kommer det vara stängt de två senaste veckorna nu. Så ni vet. Fast nu är det öppet idag. Sen kommer jag ta ett litet sommarbreak från det sen. Kan man säga. Ett sommarpaus. Och jag ska visa återigen hur jag packar ner. Jag börjar alltid med så att strumpekalsongen först. För det behöver man för säkert skullen. Om man nu inte har något i. Nej. Och sen har jag det. Och sen efter det fick jag alltid ha datorn. Det är alltid lättast att ta för att tips börjar alltid med datorn. Nu tror jag till fel ordning. För så är kläderna i vägen. Så är det. Jag tänker på en rolig video. Så. Och sen nu jag med den. Yes, och så den här. Yes, nu gör det. Ja. Och sen den här. Och sen den. Yes. Där har vi telefonladdaren. Jag behöver ladda min telefon idag. Yes. Ja. Då var det. Så packar jag. Ni kan få se här. Stänger jag det. Där är mina bilder. Ni kan komma till om ni vill att jag ska ta ner Baby Daisy någon gång eller Baby Mario. Oj, det kommer att se mig nu. Här. Nu tar jag igen dragkärnan som måste jag dra. Så in där. Ja. Ja, då kommer det en video därifrån idag senare. Missa inte det. Eller gör det. Jag vet, det får se. Jag får se vad som händer. Ja, nu måste jag ha den här väskan packad. Och klart för att jag ska utomlands. Nästa gång jag ska inte utomlands. Jag ska till Jonas Stor. Ja men gilla, kommentera, prenumerera så ses vi där. Sätt på klockan när jag ger dem. Ses vi då där. Hejdå.